Håkan! Ja? Öppna dörren. Nej. Varför inte det nu då? Jag vill inte städa. Snälla Håkan, krångla inte nu. Öppna dörren! Aldrig i livet. Men, Håkan, om du får 10 öre. Eller gå. 10 kronor då? Bättre kan du. Ja, vi säger 5. Nej, vad? Du, inte... Det är godis. Nej. Glass. Nej. Stryk. Nahaha. Håkan, om inte du öppnar dörren så måste pappa göra det. Och pappa måste göra det med våld. Gör det då då. Okej, har du sagt det? Alltså, vad... Nu kom. Ja. Så. Städa.